Välkomna till en ny video på kanalen. Idag så är det Tack Race episod 5, 6, 6 hoppas jag på. Och nu är helikopter utanför. Jag vet inte om ni hör det, men det är, vi ser det Tack Race episod 6. Och yes, ni ser vi på skärmen det laget vi avslutade med. Och det ser riktigt bra ut just nu. De positioner jag vill ändra på är ju Song och McCarthy, som man vill få in lite shiny spelare. Och vi har 700 coins kvar sedan förra episoden. Och vi får se om vi fortsätter med BPL. Utan jag vill ha eran åsikt, ska vi gå in på en hybrid eller ska vi fortsätta med BPL och få lite bättre spelare? Men vi går i alla fall in. De Bruyne har gjort 17 mål på 10 matcher, så vi har en lång bit kvar tills det är 100 tacos här. Så vi drar i alla fall in i en match i division 9. Vad en lag, ah men fy fan, 100 är kemi. Det är ett franskt lag, franska ligan, med Ben Arfa, BVU tror han heter, den där strikern som har 89 pace. Fekir, jävla vilket bra lag det här är. Det är snabbt där, shit. Jag får även otroligt många frågor hur man får namn ovanför spelarna. Så vi går in och gör det, så kan vi se. Om man går in på inställningar och sånt där, så går man till bild. Så tar man spelarnamn och markör. Och så tar man spelarnamn. Där har ni det. De Bruyne. De Bruyne, vi avlossar. Vi avlossar! Och där har vi 1-0. De Bruynes första läge i matchen. Det är målet i den tredje minuten. Jävla vilket mål från De Bruyne. Man kan alltid lita på en kaptenen. Och om ni vet att jag ska andra ställen i märke, så kommentera det nedanför också. För jag börjar tröttna på de här ställen. Så jag vill gärna att ni kommer med förslag på lite ställ och ett klubbmärke jag kan använda. Men det är 1-0. De Bruyne, the beast. Har en variant nu då. Mané har bollen. Vi tar inlägget. Där. Oh nej! Ingenting från det här nu då. Inte efter det där. Jag kan inte sparka på någon som ligger ner. Forster, vilken räddning! Kom igen, De Bruyne, kom igen. Nej. Jag skulle ha chippat. Hitta De Bruyne. Vi tar De Bruynes finess där. Nej! Jag trodde det var mål. Fan, det där skulle sätta Kevin De Bruyne. De Bruyne. Blir det till mål? Vi skjuter! Och det blir ett till mål! Det är 2-0, det vunnit båda kassarna. Och den här killen bara glittacklig åt helvete. Vad fan vet ni att jag har vunnit? Det är 2-0-90, det är fy fan vad skönt. Och där blåser han av, det blir som sagt 2-0. De Bruyne har gjort 2 mål. Vi ska se vem som blir man of the match. Men både Forster och De Bruyne var sjukt bra den här matchen. Och här ser vi, De Bruyne blir man of the match med 8,4. Det är inte alls så högt, men han blir man of the match, vilket är skitbra. Och nu kikar vi på hur mycket coins vi får ihop. Yes, De Bruyne gjorde 2 mål, vilket är sjukt jävla bra. Och det betyder alltså 1000 coins. Vi började med 700 från förra episoden, och så blir det 1000 coins, så det är 1 och 7. Sen så blev vi man of the match, och också 1000 coins där, så då är det 3 och 7. Nej, 2 och 7 blir det ju. Och sen så fick vi 500 mynt bara för vi vann matchen. Så då blir det 3 och 2. 1 och 7, 2 och 7 och så 3 och 2. Så det är det vi har jobbat med. Men jag tänker spara det, så går vi in i en match direkt och ser hur mycket coins vi har i slutet av den här episoden. Okej, så nu har vi kommit in här. Och vad har han för? Han har 68 i kemi. Det är ju underbart. Men man ser att han har någonting på gång i backlinjen. Men han har 3 lånande spelare. Vi ska fan vinna det här, för om vi vinner den här så får vi divisionstiteln, och det betyder lite extra coins. Sakko, vi testar utanför boxen! Vilket fucking mål från Sakko! Det är 1-0 efter bara 8 minuter! Vilken jävla screamer med hans vänsterslägga! Nej! Shit. Ett sånt tabbe så kan fan inte bli mål nu. Nej! Nej, han gör mål efter att jag slog bort passningen. Jag verkar ge bollen till han. Forster är nära på att göra en monsterräddning där. Men det är 1-1. Det är 1-1. Där ja! Åh, vilken yta! Det är off! Det är nej! Nu då, Song! Nej! Han bränner! Nu ja, kom igen De Bruyne, kom igen! Är det 2-1? Det är 2-1, De Bruyne! Fan vad underbart, 2-1 precis innan halvtid. Den här killen är faktiskt bra när jag möter. Han som har dåligt i kemi är den bättre spelaren, det är väldigt konstigt. Men det är 2-1, det är jävligt skönt. Åh, kom igen nu, kan De Bruyne få assist? Snälla nu Diop. Kom igen, fan man kommer ikapp den här spelaren. Helvete man kommer ikapp. Men vi har Song här ute, och Song missar! Ja men underbart, vi vinner bollen här. Men De Bruyne, vi skjuter, men
Ken De Bruyne ut till Diouf. Diouf tar den, vi tar ett inlägg. Mané, åh nej. Men vi har Townsend ut för boxen med en finess. Åh, det går in! Det styr på kåre! Wow, det är 3-1. Wow, att den går in, att den styr på kåre. Jag måste se det här igen. Wow, målet reagerade inte ens. Vi får bollen ute och kåre ut till Townsend som skjuter på kåre med värsta bollen i krysset. Ja. Kom igen, vi hittar De Bruyne nu. Kom igen, kan vi avlåsa? Åh, vi... Den här gången måste det vara mål. Kom igen, De Bruyne. Åh, det är Song som är mål. Det är 4-1. Jag vet inte om De Bruyne får assist för den där. Men Song snodde den. Vi vinner den andra matchen. Det är 4-1. Och vi har vunnit Division 9-titeln. Där blåser han av. 4-1. Riktigt bra. De Bruyne får ett mål i varje fall. Han kanske får en assist också. Vi vet inte. Men vi kikar på hur man of the matchen blir och allt sånt där. Det vi ser här är att Song blev man of the match och inte De Bruyne. Och De Bruyne fick ingen assist för Songs mål. Men han gjorde ett mål, vilket är bra. Och sen så tar vi oss hit. Och där vi ser att vi har 3500 mynt. Vilket är sjukt nice. Så har vi mycket cash att jobba med. Så det vi har att jobba med just nu är faktiskt 7200 mynt. Sen De Bruyne fick ett mål och så fick vi den där divisionstiteln och lite matchpengar. Så vi har 7200. Så ni ska skriva i kommentaren om vi ska köra en hybrid. Och kan ni gärna ge förslag på vilken sorts hybrid ska göra. Eller om vi ska fortsätta köra bara BPL. Men i alla fall hoppas ni gillar den här videon. Kan ni trycka på like-knappen. Och sen kan ni gå in och kolla på alla sociala medier. Instagram, Twitter, Snapchat, allt sånt där. Sen har jag även min butik, där säljer lite Taco Hype tröjor. Skulle vi jävligt nice om ni också köper det. Sen är det ju The Taco Race. Så i alla fall, ni får ha det så bra. Så hörs vi sen. Hej.